I Göteborg den sista söndagen i oktober vallfärdas göteborgare till derbyt mellan IFK och Häcken. Och samtidigt på plan 5 på Heden befinner sig 12 korpenspelare för deras sista träning innan inomhusserien drar igång. Och Burk är redo att hamna på prispallen igen. Rullar vi igång då! Jag heter Fanny och jag är 22 år. Jag spelar högerback. Emil, 27 och vänster mitt. Eller ytter mitt, om jag säger. Rickard Banni heter jag. Det är jag som är coach i det här laget. Spelar högerback men brukar mest stå på sidan och skrika och låta resten spela. Går vi in i kvadraterna, gänget? Det är två i mitten av varje. Vi har ju folk från, det är ju restauranglag kan man ju säga. Det är folk från hela Göteborg. De har samlats och träffats varje söndag och måndag, spelar lite boll. Alla vi som är här, vi har alla spelat fotboll på olika nivåer. Jag kom som högst division 3. Och vi har folk som har spelat med division 1 eller folk som bara spelar på skoj, vi tar in alla. Men jag kände att jag ville röra lite på mig. Vi jobbar ju alla i krogbranschen. Och det är fler som behöver röra på sig. Jag jobbar ju med Rickard som startade laget. Så att det var mer så planering på arbetstid som skapade Burk. Vi heter ju Burk av en anledning till att vi köper alltid med oss starköl till matcherna. Så att efter så har vi en kylbox med starköl. Så finansieringen går lite dit också. Det är ju visst att det är lite allvarligt när man spelar fotboll, men vi försöker också utgå från att ha kul hela tiden. Så vi sparkar lite bollar på varandra och står och skriker ungefär. Vår coach tar det ganska seriöst och vi andra försöker att ta det lika seriöst, men folk är bakis, folk är trötta efter att jobba, folk kommer sent. Det är ganska enkelt men kul. Bra, Emil. Vi var redo att ta oss till Serneke Arena där första matchen för inomhusserien skulle spelas. Men kort inpå ställdes matchen in då Burk inte hade fler än 3 spelare. En vecka senare lyckas Burk få ihop spelare till sin andra match och vinner denna med 13-0. Tyvärr kunde vi i redaktionen inte vara närvarande vid deras storseger. Men den tredje matchen får vi äntligen chansen att se vad Burk IF går för. Och på motståndarsidan står GVs Golden Team. Ska vi snacka lite eller? Ja, alla är här. Simon! Jag har varit i Seberg, där sitter han. Jag tänker att vi spelar som vi spelade förra gången, så vi spelar 1-3-1. Men nu spelar ni inte själva, nu finns det biten. Så att ja, jag ställer mig i mål då. Woo! Seberg längst bak. Som vanligt. Vi spelar ju idag den här mixligan i Korpen. Och jag tror att vi är det enda laget som faktiskt samlas en timme innan och faktiskt värmer upp och snackar igenom och peppar igång varandra. Det gäller att lyssna mycket när CB ropar och även när jag ropar, för jag kommer nog gapa ganska mycket. Och det är som vanligt, orkar man upp så orkar man fan hem också, det är ingenting däremellan. Det är bara att gasa hela vägen. Vi möter ju det här då GVs Golden Team som vann mot Barnakuten som vi mötte förra matchen. De vann med dem, över dem med 9-2.
Så de vann ju också stort, men samtidigt släppte de två bollar. Glöm inte att ha jävligt skoj. Nej, det tar vi fan och glömmer. Trots snygga räddningar från coach och ett bra spel så höll det tyvärr inte hela vägen. Och matchen slutade med förlust. Det var lite tufft. De var jävligt vassa, tydligen. Vi var ganska fega i början. Det ledde till att de fick snabbt mål. Sen så blev vi lite platta. Men vi spelade upp oss och sen handlade det bara om marginaler. Vi fick inte in bollen, de fick in bollen. Någon gjorde en straffräddning, behöver inte lägga mycket vikt vid det. Nästa fråga, hur kändes det? Berätta in i detalj. Jag kikade honom bara och såg att han skulle lägga bollen. De kändes som att de var bättre på nästan alla positioner där ett tag. Och även om vi springer så... Ibland funkar det bara inte. Och idag gjorde det inte det. Jag tycker att vi ändå gjorde en bra insats emellanåt. Vi låter dem sätta tempot lite i början. Mm. Sen när vi började sätta tempot själva så fick vi mer bollkontakt och kunde spela runt bollen lite mer. Det var ju framförallt en spelare i deras lag som var väldigt het på det fram på mål hela tiden som de hade svårt att täcka av. Men när vi började ta passningslägen och gå på målchanser så fick vi mycket möjligheter. Men det var synd att bollen inte gick in. Efter bra fotboll och en god öl är det till slut dags för spelarna att dra sig hemåt. Men trots att vi nu kommer säga hej då till Burg så är det här inte slutet. Söndagsträningarna kommer fortsätta och efter juluppehållet fortsätter inomhusserien. Och självklart kommer den goda gemenskapen alltid finnas där. Hur skulle du beskriva Burg med tre ord? Fan vad svårt det här var då. Burg. Avdankat. Det går väl att typ beskriva det på Fabian som står där borta just nu. Det är han som har fått tag i så mycket stryk idag. Han som kommer och käkar hamburgare till träningen och är bakfull som ett djur. Dyrt, blött och roligt. Annars är det den enda det är dyrt för dig, mig. Men vi har kul i alla fall. Vi jobbar alla inom krog så vi är ganska lättsamma. Vi skojar mycket och vi tar hand om varandra. Tack. Jävlar i helvete.